sjukaste jag sett. Jag kan inte. Ja, men välkomna hörni. Söndag igen. Idag ska vi göra någonting som jag tycker är väldigt roligt. Du har ju, förlåt att jag avbryter dig direkt, för det är ju jag i ett nötskal. Men du har ju fan tjatat om ett skaft nu sen typ augusti. Ja, jag har till och med lovat en av mina bättre kompisar att jag ska spela den nästa år. Fan, varenda dag har du kommit. Du vet du vad, nu måste jag nog stoppa i dig i vägen. Nu måste jag stoppa i dig i vägen. Vi ser fler och fler torspelare stoppa i dig i vägen för varje vecka. Det är många torspelare. Det är just därför jag vill göra det här avsnittet. För många torspelare ligger där idag. Ventus Black. Dock inte så många som har kommit in i Velocor Plus än. Nej. Vad jag har kunnat uppmärksamma. Men det skaftet som börjar komma upp på väldigt många radar säljer ganska bra utav det också. Diamana Whiteboard. Det är ett skaft som har funnits i urminnes tider. Både ja och nej. Ja, det fanns förr, det har inte funnits på länge. Exakt. Och nu är det tillbaka. The board is back, som de själva marknadsför. Ja, precis. Så att vi kommer testa skillnaden mellan Ventus Black och Whiteboard idag. Ja. Sen kommer vi har ju Blueboard också som är förhållande till Ventus Blue. Sen har vi sett bilder på Diamana Red. Har det funnits innan? Jag tror det har funnits en typ Made For-variant. Exakt, den har jag ju sett. Typ TSR 1an, om vi ser ut, eller 1-serien har de typ gjort en Made For-skaft. Men det var så vi pratar 910, 913. Ja, men exakt, och det har man ju sett. Men jag tror inte att de har haft den profilen i ett sånt här upcharge-skaft tidigare. Så att egentligen vi skulle kunna göra en 45 minuters video bara om Diamana. Men idag ska vi jämföra den storspelaren nu. Och jag tror att nästa års storspelare ligger hos Diamana. Så att vi ska kolla och se vad som händer. Du har ju ändå lite möjlighet att styra det ibland. Ja, det är fint. Så kan det vara. Men så, du har ju kört att man får göra detta. Så att jag sa så här, visst, du får bestämma vad du ska göra. Så nu bestämmer du. Vi kör. Ja. Vi kör. Du slår, jag ställer mig där. Ja. Men du Oskar, jag tänker bara innan vi börjar slå och sådär. Nu har ju Ventus i handen, den nya Velocor Plus. Kan jag inte bara försöka kortfattat berätta lite historien bakom Whiteboard. Hur kom det till, eller vem satte det på kartan? Varför säger man någonstans att det är ett legendariskt skaft? Ja, men vi har ju pratat om det innan när vi pratade om Torade DI. Det var ju en viss herre som pluggade på Stanford, Mr. Tiger Woods, som stoppade det i spel väldigt, väldigt tidigt. Han stoppade både DI och Whiteboard tidigt. Och Whiteboard är väl ett av de skaften som många av de här legendarerna idag har spelat. Och det jag kommer tycka är intressant här, lever det upp till vart utvecklingen är nu? Har de kunnat göra en tydlig profil? Har du spelat Whiteboard någon av de klassiska tidigare? Nej, jag har spelat första varianten Velocor Black Plus. Nej, inte Plus. Velocor 6X har jag spelat. Men det var 3 år sedan. Ja. Kanske. Då svingar jag både snabbare och bättre. Och tittar man på touren vad de spelar i järnklubben till exempel, så spelar ju många X100 som är ett skaft som har funnits 69. Ja, typ. Jättegammalt. Och vi har berört det lite innan att det kanske inte är så mycket skillnad på ett X100 idag mot vad det var för 20 år sedan. Men varför spelar proffsen där? Det kanske borde finnas någonting som är bättre egentligen. Ja. Men man väljer att spela någonting som man känner igen känslan i. Och därav tror jag att många kommer växla till Whiteboard nästa år. Men det ska bli intressant att se vad du känner är skillnaden. Jag skulle ju snarare vilja sätta, i och med att det är samma profil, vi kanske kommer få lite andra siffror här. Det är inte så jäkla relevant idag, utan det är mer känslan som ska få sprudla. Ja, för känslan överlag, ett Velocor Black är ju ganska stumt, det är tufft. Nu är detta ett plus. Jag har inte slagit detta så mycket, så jag kan inte säga så mycket. Har du slagit det alls? Vet inte. Nej. Faktiskt, jag ska helt ärlig. Vi har Titus GT. Yes. 10 grader standard. Och det kommer vi slå i bägge. De är samma inställning, samma längd. Ja. Ja, den är inte bra. Nej, men alltså... Grejen är att när vi gör de här testerna, det kommer inte alltid vara så att det är ett skaft som passar oss. Sen är ju denna extremt monoton. Men 943 spinn. Ja. Lågspinnskaft.
Jag har ju faktiskt stått och slagit de här lite grann. Så jag har ju en tydlig bild av vad jag tycker att känslan är och vad skillnaden är. Det ska bli intressant att höra vad du säger. Så att vi kan se om vi har någorlunda samma tanke. Nu får du en till med den här faktiskt. Grejen är när proffsen gör utprovningar så slår ju de kanske 2-3 slag med ett skaft och där ratar de det eller så säger de det här gillar vi. Så att vi ska inte slå allt för många slag här idag utan vi ska bara hitta en känsla. Yes, räcker så. Nej, det är ju jättedåligt. Det är okej. Det är okej. All right. Kom hit med den rackaren nu så får jag byta. Okej, vi börjar här nu då. Vad var känslan här? Som sagt, för att om vi ska prata lite så här vad jag har haft tidigare. Yes. Så spelade jag ganska väldigt styva skaft för 2-3 år sedan. Ja. Jag vet inte om jag var starkare, smalare, mer vältränad, yngre och allt sånt där. Men jag har ju försökt gå ifrån det lite grann. Kan man säga. Och just nu, jag ska säga, jag skulle inte vilja ha ett Velocro Black i min driver. Jag känner att jag har ju gått från att det här slår ganska hårt på bollen, ordentligt hårt på bollen, till att försöka ha lite mer fil, lite lugnare tempo. Även om Velocro Plus ska ge kanske lite mer feeling. Jag köper det, men fortfarande, för mig så går det bort tyvärr. Okay. Kände du att det var mer feeling än vanligt? Jag vågar inte svara på det. Det var så länge sedan jag hade dem nära varandra. Jag tror att du kommer ha en bild i huvudet av vad det här borde göra. Men jag tror att du kommer bli chockerad. Och bara för att tydliggöra då. Vi spelar 6X i båda varianterna. Ja. Jag älskar de här små blommorna här. Ja, men det är ju snyggt. Ja, det är klassiskt. Ja, jag gillar det. Jävlar. Vad var det som var jävla? Det var skillnad. Visst är det? Ja, shit. Direkt var det annat. Så kanske inte världens bästa drive, men nej, alltså... men det var en helt annan... Alltså du ser där. Ja. Jag tror framförallt att det bara var att jag träffade bollen. Det var huvudet var någonstans. Nej, men jag upplever en jäkla skillnad här emellan. Nej, men det var intressant. Kan jag säga. Sjukt att det här är 2 skaft som på pappret borde vara ganska så likvärdiga, men du slår ju dem helt annorlunda. Framförallt flyttar ju bollträff något enormt. Jag skulle inte säga att inget av dem är väl optimalt för dig. Och det är samma inställning på huvudet? Ja, helt samma. Den kommer vi åt. Nej, men fortfarande låg på träffen. Okej. Nu får du en till. Ska vi förklara varför den låg på träffen? Det finns ju faktiskt en tydlig förklaring för det. Har du svar på allt, Oskar? Ja, det mesta. Och det är därför jag kan också tillägga att det är därför jag gillar whiteboard. För att jag har problem att träffa högt i bladet. Härligt! Den är inte heller så monsterbra träffad. Nej. Men varför slår den så högt och spinnigt? Intressant, eller hur? Nej, det här är ju... Nu skitsamma i hur du har sett vad som händer. Vad är din känsla och sådär i de olika skaften? Känner du en annan typ av kickpunkt? Känner du en annan vridmoment? Känner du en annan tyngd? Vad som ja, det gör jag. Jag känner stor skillnad. På vad? Jag känner någonstans att jag har lättare att hitta center på denna, tycker jag. Ja. Jag träffade den lite lågt. Det hade du en förklaring på. Men det känns som att jag har en tendens. Min tendens är att jag kommer för mycket inifrån och stängt blad. Av någon anledning när jag svingar denna så känns det som att jag typ slår en fade. Okay. Eller att jag kommer in utifrån. Det är min känsla. Ja, den är intressant. Det kan vi titta om det stämmer faktiskt. Bara för skojs skull. Så kommer jag ta fram de här i spår. Club Path, du är konstant inifrån. Average 2,5 inifrån. Men det första. Men de är ju samma. Mer eller mindre. Det är ju inte jättestor skillnad här. Nej, men exakt. Svinga faktiskt den sista lite långsammare.
Nej, det gör det inte. Average är faktiskt högre. Det ser bara ut som det. Ja. Loft har vi ju ganska mycket mer. Live-vinkeln någorlunda samma. Closure-raten är också ganska identisk, så att du stänger bladet lika mycket. Ja. Så det här är ju väldigt, väldigt intressant. Du har en mer square-blad har du med det sista. Ja, men vi pratar 0,5 grader. Ja, men alltså vi snackar väldigt, väldigt lite. Ja. Spin, en jäkla skillnad. Men förlåt mig, hur 17 kan det komma att jag spinner denna över 3000? Min känsla när jag har slagit dem är att Ventus är jäkligt styvt hela vägen. Den här känns som om du tittar där det står X-Link Tech där. Ja. Där den dekalen sitter. Där kickar skaftet ganska så ordentligt. Ja. Är min känsla av det här. Det känns inte som att det är den här tydliga svarta armeringsjärnskänslan. Utan detta känns mer smooth, tycker jag. Vilket gör att klubban borde skapa lite mer loft i form av att den kickar lite mer. Ja. Därav träffar den lägre på bladet, för mer loft kommer in lägre på bladet. Ja. Det skapar spin, det skapar höjd. Därav, när jag träffar högt på bladet med min driver, så träffar jag bollen mycket bättre med ett whiteboard än vad jag gör med till exempel Ventus Black. Ja. Och det här tror jag, ju mer och mer vi ser att vi gillar den svarta profilen i skaft. Det gör de flesta proffs. Men klubbtillverkarna gör drivers som spinner mindre och mindre och mindre för varje år. Tittar vi TaylorMade-spelarna 2024, de flesta spelar i core-modellen för att LS spinner för lite. Ja. Sätter vi det här skaftet i så kan man fortfarande spela det här lilla snygga huvudet men ha kvar spinnen och ha kvar känslan. Därför tror jag att whiteboard kommer vara en sån här liten uppstickare 2025. Ja, men så, vi har redan sett många tourspelare alltså stoppa i det igen, om man säger så. Men Ricky var väl senast nu förra veckan. Ja, och jag tror Adam Scott kör 4 klubbor med det i vägen. Men du, nu det här har jag inte planerat, men jag fick ändå en idé. Jag gillar ju känslan i det här överlag. Skulle inte du kunna se kanske och ha kvar skaftet men optimera huvudet för mig? Och bara se, kan vi få ut någonting annorlunda? Hur skulle du jobba nu för att om jag säger så här, jag vill gärna ha Diamana whiteboard-skaftet. Hur skulle du bygga en driver till mig med tightest till exempel? Hit. Du frågade mig om jag kunde optimera den här till dig. Ja. Jag tycker att vi behåller GT2. Jag gillar ju att du helt plötsligt fick upp spinnen. Det har du aldrig fått någonsin. Nej, alltså över 3000, det är typ en pitch för mig. Ja. Och som vi såg, vi flyttade ner bollträffen lite grann. Vilket gör att jag går ner i loft lite. I och med att du är så pass mycket upp på bollen så kommer du alltid launcha bollen högt. Vi går ner i loft på 9 i GT2. Det är egentligen den enda skillnaden vi gör. Samt att jag ställer den faktiskt i D1-setting om man ser till en Titleist SureFit adapter. För att du ska uppleva huvudet lite mer öppet. För det gillar du visuellt. Det gör jag. Annars så nytt huvud, lite inställningar, lite Oscar Magic. Ja, men alltså små justeringar. Det är samma vikt på huvudet. Samma huvud egentligen, bara loftet annorlunda. All right. Lite tåträff. Lite tåträff. Kändes inte fullt så illa. Men du kommer undan med tåträffen med det här skaftet i och med att du har spinn från utgångsläget. Ja, det kanske är så. Med? Sen att han spinner 1000 varv, det är ju liksom väldigt lite. Men... Ja. Det är inga jättebra slag. Nej. Faktiskt. Det är det inte. Men det känns, jag känner ändå, tycker ändå så att vi flyttar bollträffen lite. Vi flyttar bollträffen lite längre upp som du ser nu. Och det är ju loftet. Ja. Det är bara loftet. Bra. Jättebra. Oj, vad de sticker vänster ändå, men det är ju jag. Jo, men alltså, jag tänkte så här när du bara säger så här, optimera den här till mig. Ja. Så tänker jag spontant att vilken sida missar du helst på? Du kommer alltid missa vänster. Så om jag helt plötsligt får dig att fejda en boll så kommer det bli kortslutning i huvudet på dig. Ja, men jag vill ta en till, för jag ser ändå någonting som jag älskar. Ja, bra. Jag tycker om känslan. Ja, det förstår jag. Härligt. Den är inte heller asbra, men jag gillar en sak väldigt mycket just nu.
Och det tror jag du vet också vad jag kommer gå på nu. Så jag hoppas i alla fall att det är dispersion. Precis. Nu har vi ändå kommit någonstans. Jag var här inne när vi körde innan. Jag var här ute när vi pratar... Här ute, ja. När vi pratar Velocore. Och helt plötsligt så är jag här. 4 stycken rosa pluppar. Alla på samma ställe, samma längd ungefär. Ja. Det gillar jag att se. Ja. Och jag gillar känslan. Visst, det är stora Chiquita-bananer. Jag köper det. Jag är inte bäst i världen på golf. Alltså, vi gör så här. Vi ska se skillnaden som gör skillnaden. Skillnaden som gör skillnaden. Ja. Så att, som vi ser här, GT med Ventus Black var snedast för att det är hårt, det är styvt, du måste ge på han lite grann. Jag skulle väl kanske... Hade jag fått fortsätta här lite grann och utveckla detta ännu mer, och nu vart det ju detta första optimeringstestet liksom. Hade jag gått på en blå vikt från Titleist som väger plus 4 gram, så hade jag förmodligen fått upp spinnen och höjden lite i den sista, men bibehållit bollspeeden, vilket hade gjort att, om vi tittar uppe till vänster bollflyktsmässigt, att vi hade kanske legat på samma höjd som Ventus Black, men betydligt mycket mer centrerat. Rött som vi ser, det är högst. Det är ju den första med whiteboard. Nu står det GT på båda två, men för tittarnas skull då, så blå är Ventus och röd är whiteboard. Opti är alltså optimerad whiteboard. Jag gillar att du kan spela 9-gradare. Jag skulle vilja se mer spin i den. Helt enkelt. Men det kan ju du trolla fram. Ja, men lite vikt i den så är vi hemma. Tänker jag. Men jag vill bara återigen påpeka, om vi bortser från whiteboard, Ventus och allting, vad små skillnader kan göra i form av inställning på huvudet, i form av skaft. Okej, vi har 2 skaft som ska på pappret prestera ungefär likadant. Men vi ser också extrema skillnader här. Jag går ner 1,25 i loft och du halverar din spin. Ja, och det är jag. Man ska inte alltid bara utgå från mig. Men innebörden av att göra en fitting. Men jag skulle säga så här, för att liksom runda av lite. Ett Ventus Black. Min känsla är att du behöver vara ganska aggressiv i tempo. Snabbt bak, högt med händerna, dra igenom ganska ordentligt. Jag är inte asaggressiv i mitt tempo. Nej. Men jag tycker ändå att jag har liksom tid och få en chans att ändå ladda det här skaftet. Och det är nog en känsla som jag gillar. Så att jag tror att vill du spela en profil som har en lite mer tydligare stiffness över hela skaftet, men du kanske inte är den här tok-aggressiva svingaren, då tror jag definitivt att du ska kika på whiteboard. Jag som gillar en mjuk känsla, men kanske skulle... Jag har alltid spelat ett styvt skaft. Ja. Det är därför jag gillar detta, för det beter sig inte som styva skaft brukar göra. Nej, men precis. Men kul! Kort och gott, jag tror att detta kommer bli en het potatis 2025. Heta potatisar är gott. Nu är det snart jul. Detta kanske kommer ut efter jul i och för sig. Men ät sill fortsatt. Nytt år, nya möjligheter. Ja. Vi syns snart igen, hörni. Det gör vi. Ha det gott.